Multi Phantom Creations. Hej och välkommen till Felix recenserar, och det är dags för avsnitt 22 av När karusellerna sover. Även om det är den galnaste jävla skitidén någonsin, så har hela Jacks klass gått med på att vara en del av hans massepsykos. Läraren är sjukt exalterad, men jag vet inte om det är för att de ska till Liseberg eller för att de ska gå över en väg för första gången. Jag tycker det är så spännande så det är inte klokt. Vad tror ni ska hända oss här egentligen? Mest sannolikt massmord. De griner genom stora porten och får direkt rim kastade i ansiktet av Knut. Kom ihåg, det är alltid rätta säsongen för ett besök i Kristallsalongen. Wow, nu gör de till och med slogans till Liseberg. De blir insläppta och träffar på kaninen. Välkomna! Okej, vi vänder och går hem igen. Alla får varsin radiobil som de kör 5 meter med innan de blir stoppade av Manfred. Det var ju lönt. Kom nu ihåg att ni har lovat allesammans att inte yppa någonting. Nu golar ingen till snuten, för vi har 1 ton kolumbianskt kokain i parken. Och det vill vi fan om man inte får konfiskerat. Så håll käften allihopa, annars blir det fan huvudet av. Vad menas med yppa? Men vad fan, Janne Muskel, vill du lära dig någonting? Du är inte lika cool som jag trodde du var. Trollkaren går fram för att skryta med sina magic skills. Oj, oj, oj. Nej, sett bättre. Trollkaren kör några till standardtrick och läraren säger... Oj. Efter varje trick, man kan nästan förväxla henne med kaninen för fan. Sen kör han sin grand final. Abrakadabra, simsalabim, vattenfall, rinn. Men vad fan, det där är inget vattenfall. Jag vill ha pengarna tillbaka nu. När den här besvikelsen till vattenfall är över, kommer spöktanterna fram och sjunger. Den bleka hyn och den tärda dragen. Kom igen, Janne Muskel, spöa dem! Janne ser helt jävla tagen ut av musiken. Jag som trodde han var cool. Som man tror man känner en snubba så bara går och gör så här. I och med att alla har tjocka vantar på sig låter applåderna mycket mesigare. Men det är bara bra. Det är mer representativt för vad de förtjänar. Egentligen, de sitter i radiobilar som kan köra dem var de vill. Och de stannar för att höra på en sketen sång. Vad fan är det för fel på dem? Efter sången kommer tomten körande i sin stuga. Jag tänker inte fråga er här, finns det några snälla barn här idag? För jag vet att ni alla är elaka svin. Jag vet att ni kan vara elaka mot varandra om det vill sig illa. Seriöst, det är i princip det han säger på riktigt. Sen har tomten en lång fillermonolog om hur mycket han har att göra på julen och att han egentligen inte har tid att ha någon fillermonolog. Men skit i att ha ändå! Tomten delar ut varsin smällkaramell till alla och sen ska de vidare. Nu ska vi ta tåget till nästa äventyr. Vadå nästa äventyr? Kallar ni verkligen det som har hänt hittills för äventyr? Varsågod och stig på! Ja, bara följ efter den läskiga björnen och sätt dig på tåget. Vad fan kan gå fel liksom? De åker en runda i Liseberg och stannar vid den magiska kikaren som trollkarlen nu fått av Manfred. Fröken Tipp? Borde inte någon av barnen få göra det? Var det inte deras äventyr? En krona. Är det någon som har en krona? Ronald. Kommer. Ur vägen, unga jävlar! Varsågod, fröken Tipp. Det är ju som vår och sommar. Det är som en reklamfilm för Liseberg. Så efter att fröken droppat LSD ensam lägger de i en krona till så de andra kan vara med i snedtrippen. Alltså, om man bara vill ha rätt bilder från den här julkalendern kan man säkert göra en övertygande reklam för Liseberg. Jag tycker vi testar. Är ditt liv grått och trist? Önskar du att du var en magisk fantasivärld där allt är möjligt? Kom då till Liseberg! Vi har attraktioner för hela familjen i Sveriges största nöjespark mitt i Göteborg. Träffa kaninen! Varför ni skulle vilja göra det vet jag inte, men om ni vill så är det fullt möjligt. Ta en åktur med pirater i vår spännande berg- och dalbana och bli blöt i våran flummeraj. Om du inte vill bli blöt, se till att ta med dig regnkappa, för du vill fan inte betala 20 spänn för vår gröna plastpåse. Liseberg, hela familjens drömvärld. Och kom ihåg, det är alltid rätta säsongen för ett besök i Kristallsalongen. Jag är förvånad av att inte varje avsnitt slutat med en sån här reklam. Kära drömfigurer. Gillar att fröken och alla de andra bara accepterar att de är drömfigurer och att jag kan fixa in en Liseberg utan att ställa en enda fråga. Sen har Janne Muskel något att säga. Jag hoppas fan att det är någon riktigt klassisk Janne Muskel-singer. Typ, du luktar gris eller något sånt. Alltså, den är så jävla bra. Kan du inte bara säga den igen? Kom igen Janne. Tack ska du ha, Jack. Det var faktiskt jättekul. Janne Muskel har gjort mig så besviken idag. Jag har varit med om maken. Det märks att det inte är ett uttryck han använder vanligtvis. Och jag fick träffa tomten. Vänta bara tills min brorsa för om det här. Då kommer han spya mig och köra ner mitt huvud i toalettstolen och säga att jag är en tönt som tror på tomten. Jag längtar redan.
Jag tror inte att vi kan skicka iväg er så här. Jag menar, ni kommer ju att pladdra bredvid mun allihop. Så trollkarlen blev tvungen att radera deras minnen. Allt ni varit med om idag var bara en dröm. De blev sen dumpade utanför. Jag drömde att vi var på Liseberg. Det gjorde jag också. Varför tar han inte bara hem dem? Nu kan de lista ut att de var på Liseberg ändå. Fast egentligen, om de nu ändå inte fick komma ihåg vad de varit med om, vad var ens poängen med att bjuda in dem? Det är antagligen så att de egentligen aldrig varit där, utan det var bara Jack som inbillade sig det. Tjena kompis, tyvärr hade jag ingen möjlighet att bjuda in dig till dagens äventyr. Men du kan ju be dina föräldrar ta med dig till Liseberg. Sen är avsnittet slut och det är dags för... Nej, vi skiter i det. Vi ses imorgon med ett nytt avsnitt och då kommer vi bland annat få se Jack köpa ett par feta högtalare och Ghetto blästa Rolling Stones och Helena kommer baka pepparkakor med råttgift i. Missa inte det!